Seriös. Hon är stjärna på Dramaten. Hon verkar djup och svår. Men precis som värsta psykopaten är hon så ytlig som ni bara går. Enda hon vill är få uppmärksamhet. Att vara i centrum är det bästa hon vet. Kamerakåt, jag är så kamerakåt. Inget gör mig så våt, jag är så kamerakåt. Jag är så kamerakåt. Inget gör mig så våt, jag är så kamerakåt. Rappapods beteende är helt galet. Det är faktiskt skit och utan komik i. Det har varit så här sedan 90-talet. Då hon var morsa åt tzatziki. Det är en stor skådis, det skiter hon nu i. Viktigaste är att du tar hennes fotografi. Kamerakåt, jag är så kamerakåt. Inget gör mig så våt, jag är så kamerakåt. Jag är så kamerakåt. Inget gör mig så våt, jag är så kamerakåt. Jag är så kamerakåt. Inget gör mig så våt, jag är så kamerakåt. Inget gör mig så våt, jag är så kamerakåt. Superkåt, värsta milfan. Men nu är hennes diagnos mer komplicerad än så. Rappaport fick en psykos. Hon tror ni är Sveriges J-Lo. Första drömmen, hennes stora scen, det är att få dansa i fotoblixars sken. Take it away, boy. Canon, Nikon, Samsung, Pentax, Sony, Toshiba, Kodak, Ricoh, Sigma, JV, Serial, Phase One. Canon, Nikon, Samsung, Pentax, Sony, Toshiba, Kodak, Ricoh, Sigma, JV, Serial, Phase One. Lega, Olympus, Panasonic, Arri, Mamiya, Hasselblad. 16 000 bilder på Facebook, 40 000 taggar idag. Kamerakåt, jag är så kamerakåt. Inget gör mig så våt, jag är så kamerakåt. Jag är så kamerakåt. Inget gör mig så våt, jag är så kamerakåt.